Ja, jag har cyklat i Norge nu. Tog 3 dagar nonstop. Men nu är jag här. Nu ska vi köra en gammal väg. Om vi tittar här. Där så går den. Och så går den bort i dalen där. Ner till... Ja, kommer fram vid övre Årdal. Häng med. Ser bra ut. Duger. Gammal villa här. Tjusigt. Ja, det duger att köra här. Ja. Behöver inte säga något. Förutom att man borde kunna få åka motorcykel här. Det hade varit ännu bättre. Men det var bara så skyltar och bommar och... löjligt. Löjligt. Tunnel. Ja, jag är inte höjdrädd. Inte på långa vägar, men ja, här mår man dåligt om man trillar ner. Fipplar lite här med kamera. Han är ju proffs. Han har ju inget att vara rädd för. Takdropp. Finns en sån här väg i Himalaya eller vad det är. De åker motorcykel på. Påminner lite om det. Oj. Jag ser inte ett skit. Förvåna. Här ser du ljuset i tunneln. Ja, mäktigt.
Så fint när det är så stensatt. Vilket slit. Men det håller. Först var det lite uppför, men mestadels är det nog lite nerför. Det har varit lite uppför. Jag tror det vänder nu, så nu kommer det nog bara gå nerför. Jag vet inte hur långt jag kört. Några kilometer. Kanske. Nej, det är bara... Det skulle vara bättre om man... Ja, kunde åka motorcykel. Sitter den här rackaren. Eller två. Så vi skrämmer dem. Hej, hej! Sitta och fika mitt i vägen. Ja. Inte kloka någon. Det är inte varje dag man är ute och cyklar ovanför molnen. Men plötsligt händer det. Jaha. Ska man ner 1000 meter? Lätt. Där nere är väl övre Årdal. Så ligger det även en by bakom där va, bakom kullen där, en stor stenknöl. Ja, jag gör ett litet break här. Men ni kanske undrar var jag är. Jag satte en liten punkt där. Här har vi fantastiska Norge. Och platta Sverige. Och så zoomar vi in här. Nu kommer vi närma oss övre Årdal. Punkten är satt på högsta punkten där. Här uppe är alltså utsikten, så ser man ner över övre Årdal. Här bakom är det där samhället som de är osams med, så stenkullen emellan. Det är lite komiskt när man är där. Här går det att gå in till en annan fors också, det har jag också gjort. Hur så? Nu pratar vi om 1000 meter. Här börjar det gå nerför. Antingen så börjar man att cykla från övre Årdal och uppåt. Men det gjorde inte jag. Hade ingen lust, helt enkelt. Utan då började jag... Här. Så följer man vägen här. Trampeltramp. Här går det lite uppför, men det är inte mycket. Sen cirklar den vidare här. In i skuggan. Och så går den här längs kanten. Det är riktigt schysst. Man ser ner på vägen här och vattnet och alltihopa. Men den går vidare här. Som jag visar på pilen. Tunna strecket. Och så kommer man till högsta punkten.
högsta punkten är faktiskt inte där. Den är någonstans här i höjdmeter. Men hur som, det är inte en stor skillnad. Så här går det ner för. Här har jag varit. Ja, fy skjuts. Ja. Är vi nere i molnen här? Helt vitt här ute. Ja, där är ju samhället. På andra sidan kullen där. Lite kul. Övre Årdal ligger där och så är det en stor berg och så. Ja, de är lite osams. Tjo! Ja! Jag är på höger sida, va? Hur spår? Ja, här nere har jag åkt motorcykel och bil. Fortsätter man där så kan man komma upp till 1300 meter och tälta. Jajamän. Shit vad nice alltså.
Ja, det var Årdala. Se vad nästa äventyr blir. Och då var vi nere på 0. Där uppe. Toppen. Och sen men sen är det in i den där dalen och bortåt. Startade. Men nu är vi nere på 0 här. Det är lite tufft när man rullar i 53 utan att trampa. Coolt. 26 kilometer. Gjort på 1,49 tog det. Men det var lätt trampat. Var det. Så det var trevligt. Max speed 60 var ju uppe tydligen. Ja, tjena. Tut, hej, kör vi. Hej! Hej!